Jaha, Erik Smedlund, du har premiärbastat i Finnsteams mobila tältbastu. Vad är känslan här nu? Alltså, verkligen imponerad. Ja. Man var ju lite skeptisk om jag skulle bli värme, men där fick jag nog med. Jag var värme och jag bara ser ju möjligheterna. Vilka möjligheter ser du med en sån här grej? Vi som är i skärgården, så ut med båt och få slänga upp det här på någon sandstrand, några klippor eller någonting bara. Tar ju 10 minuter så väntar de lite så blir varm och så kör man. Alltså vilken lyft för båtturen. Båtturen. Det är fantastiskt. Du och jag har ju varit scouter i tiderna, också byggd egenhändigt gjorda tältbastun. Det är ganska mycket jobb. Krotta, som du säger. Helkrottas. Vi har provat med till rada stenar och eld under och håll på och rök in och så blir det ju kall. Men ni hade ju värme utan rök. Hur bra som helst. Och jag tror vid det här laget, de som följer vårt lilla projekt, så märker att jag är inte jättebra till ljug och ös lovord över saker som inte är bra. Men det här är bra på riktigt alltså. Om man skulle egen husvagn, en husbil eller som du sa en båt där man känner att man vill göra kvällarna lite mer speciella, så 17 det här var ganska nice faktiskt.